Kuri. Thank you.
Ja, det är lite att komma förbi utan man... Thank you.
Thank you.
Akta här nu. Byt inte nu!
17.06, säger Vilgot. När blir det slag på den sidan? Nej, han är, slår ju två gånger och blir tillsägd av domar med. Så fördelen är ju där, men så blir det inget av. Fyra sekunder. Thank you.
rätt över, bra. Och tryck in henne. Nej! Glöm det. Kom igen nu. Täpp till nu. Ja! Hey! Precis där är det.
Tjena. Ja. Kom igen David. Jobba, jobba. Häng med, häng med. Lägre. Bra jobb, Huberg! Thank you.
Oj! Axelträning. Upp med bägge armarna. Varför tar de inte för att slippa det här? Vi måste ha knacka till en klubba och så blir det frislag. Ska vi se. Av nummer 88, Fabian Sjöberg Johansson.
naturligt svara på frågan 5-4 och 7. Nummer 31, Peter Lindgren. Det märks ju verkligen. Och Messi också, men Messi är verkligen. Vad tänker han också? Vad är liten? Det är det jag då. Jag ser hela planen. Ja, det var det. Exakt, ja. Det är ju det som är så jädra häftigt. Jag har ju börjat fästa på det. Då märks det när ramen gärna inte räcker till. Det är ju som stuttar, bollar som stuttar in. Så ska man beräkna, och då kommer den nog hit då eftersom att den stuttar i glaset bakom den. Då märks det verkligen vilka som har... Det bara sitter i ryggen liksom. Ja, den kommer hit så ställer man här nu. En annan får ju... Ja, du vet. Jag bara tänker och tänker och tänker och sen är det fint. Ner med klubban. Okej, ja. Första provet, eller testet.
ser ut från orienteraren. Avla. Så var det vänt. Boga. Han har ju inte bollen. Assisterad av nummer 2 av Bengtsson. Det är min spetsa.
Peter från Islanderna. Hej! Ja, Peter! Klubban Hugo! Annan klubban Hugo! Får inte skjuta det. Oj, hör inte du klubban eller? Hör du inte klubban? Thank you.
Orka hem nu då. Det är jag. Nej, inte det. Skjut mig inte, syster man. Bakom. Ja. Oj! Hej! Kom igen! Vad händer?
Ska vi spela? Thank you.
Oh!
Här över. Över med den. Sluta diskutera med domaren, låt oss spela innebandy nu. Låt dem inte skjuta! Angina! TT! Mycket bra jobbat! Här ute. Mycket bra. När ska David in? 15. 19.
Fokus nu, grabbar! David. Det är ingen bråska. Det är ingen bråska. Jag bara leta. Se upp. Ja, just det. Du sitter.
De har övat på det, jag vet inte. Kom igen nu, gubbar! Jobba, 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 jobba! Felaktigt ekning förmodligen, och så fick de prislaget. Ja, då är det 10 plus. Och sen det här. 70. Ja, just det. Det går ner en hel del siffror. Spela innebandy nu, grabbar. Täckte han den ytan, annars hade jag sagt att det var fint. Oj, jävlar! Börja om. Jag har innebandy, jag har innebandy redan. Ja, då är de hela ledande. Allt klart. Här har de på ledande.
gött. Ja, det är det.